Välkomna till Västholm TV. 15 november är det, och som Jörgen sa i förra filmklippet så är det jag som håller i det idag. Han är i Polen och jagar. Han påstår att han har skjutit både två galtar och en kronhjort på 9 taggar, men vi vill nog se bildbeviset innan vi tror på det, va? Så vad har vi hänt i veckan då? Ja, Aron, du får vänta. För veckans största händelse, det var ju ändå Rocky Winner igår när han vann på Vincennes första starten i debuten där nere. Han vann på 12,1 2100 meter efter en tuff öppning. Han tog ledningen i 07 första 600 och fick tryckare efter tryckare. Han släppte ifrån sig ledningen en kort stund men gick tillbaka till ledningen sen och fick fortsatt tryckare. Men orkade kämpa på den blöta banan till en seger med huvud på Vincennes. Så det var otroligt roligt att se. Det var 375 000 in till ägaren, och nej, det ser ut som att med tanke på hans magiska uppsyn i uppförsbacken när han springer och klipper med öronen så ser det ut som att han ska kunna tävla riktigt bra fortsatt i vinter. Nästa start för honom ser ut att vara den 14 december, och nej, han har ju klarat första målet nu på våran målstege när vi har 7 mål i Team Westholm och klarade det här året ut, och ett av dem var Vincennes-seger, och den har vi ju tagit nu. Ska vi prata om dig nu, Aron? Ja, Aron, han vann ju lopp igår senast med Daniel Olsson i vagnen, så han har ju tagit andra raka nu. 3100 meter var det, och idag har han varit ute och lekt i hagen och skitat ner sig, men det är han väl värd efter den segern. Han vann med 9 längder efter en resolut styrning av Daniel Olsson, så det var kul att se. Ukino de Vivier var 4 i samma lopp och gjorde ett jättefint lopp, så det ser ju positivt ut på honom också. Andra positiva händelser i veckan är ju både Lyckliga Lotta som var 2 med mig i vagnen, och sen så var det Navigator Sib och Cosmolite som har varit 3. Vermouth Tonic i Frankrike var 2 tidigare i veckan också. Så nej, det har gått bra för Team Westholm den här veckan. Jag vann ju även Mr. Trottings lärlingsserie där i fredags förra veckan. Så det var ju extra kul med tanke på att det var sista chansen för mig, och det är hästägare hos oss. Så det värmde extra att ta den titeln. Framöver har vi nästa vecka på måndag 2 stycken i ett lärlingslopp. Jag och Linn kör. Och sen så har vi Monté-kval där Nathalie kvalar 9 points Jassi i Monté. Och på onsdagen så har vi 4 stycken ut. Chibu Knight, Highleg och Nelly Damour, Sachi Feeling möter varandra i ett långlopp. Så det ser ut som att vi ska nog kunna plocka någon seger där också, tror jag, på någon av de dagarna. I Frankrike ska vi nog hinna med att göra någon start nästa vecka också. Så det ser riktigt spännande ut inför nästa vecka också. Nu är vi klara för idag. Vi får mysa vidare här, Aron och jag. Västholm TV tillbaka nästa vecka. Samma tid, samma kanal, samma plats. Det vet man aldrig dock. Ha det gott, hej!